Här ser vi prinsessa Madeleine. Titta. Oj. Nu ska vi se vad hon har på sig. Hon väljer någonting metallic skimrande. Det är nästan svårt att se på grund av alla blixtarna. Och även, ja, precis. Titta, här kommer de. Ja, precis. För nu är det fallande ordning här. Och Carl Philip. Ja. Och då är det, stämmer det. Prinsessan Sofia är inte på plats. Hon kommer inte. Och då tror jag också att jag har rätt i att kronprins Fredrik kommer gå med drottningen in och eskortera in. Om inte han redan har gått in. För vi såg inte honom om han har smittit in. Och här har vi drottningen som eskorteras in. In på middagen för den här 70-årsmiddagen. Och här har vi kungen. Ja, såklart. Drottning Margrethe blir hans bordsdam ikväll. Absolut. Kusinen, drottning av Danmark. Hon är lite äldre än kungen. Fyllde nyligen 75 förra året. Och blir då kungens bordsdam här inne.